Inte den minsta lilla hågkomst av Karl den XII:s ryska fälttåg. Anita är väl trött, kan jag tro. Utbrusen. Tackar fan för det som hon uppför sig. Fick du tjänstledigt? Jaha då, det ordnar sig. Förresten, hur vet du att du gör det? Ja, det var en god vän, inte jag.